nordligaste delen av Gotland finns en plats med unika naturvärden. Människorna i området kring Bästeträsk har delat med sig av sina synpunkter. De har berättat om vilka utmaningar och möjligheter de ser med en nationalpark. Alla synpunkter har vi sammanställt och lämnat över till Naturvårdsverket. I arbetet med förstudien har vi fått ta del av idéer, tankar och visioner. Tack vare människorna har vi fått en bättre förståelse för det här unika området. Många av dem vi träffar tycker att en nationalpark kan bli en tillgång för norra Gotland. De ser möjligheter för friluftslivet och för besöksnäringen. De vill bevara ostördheten och sin närmiljö. De vill värna om naturen och om vattnet för framtida generationer. Men det finns också en osäkerhet kring vad en nationalpark skulle kunna innebära för området. Hur det skulle påverka olika verksamheter. Eller att området inte skulle förvaltas på ett bra sätt. Under arbetet med förstudien har fler nya frågor väckts. Därför jobbar vi nu vidare med en fördjupad del av förstudien. Vi kompletterar det arbete som hittills har gjorts. Syftet är att skapa ett bra underlag inför ett beslut om att eventuellt starta bildandet av en nationalpark.